Ja, nej, jag vet inte. Han tar ju mig, men han tar ju tydligen bollen också lite efter. Så att, det kändes väl i alla fall inte som att det skulle vara en varning. Sen upplevde jag som straff direkt, men jag ser inte att han tar bollen, utan jag känner bara att han tar mig. Jag fick en dålig touch på den och sökte väl egentligen kontakten. Men sen är det en bra första halvlek. Vad är känslan i paus? Jo, den är bra. Det är väl egentligen att vi inte riktigt får fatt i bollen där uppe. Vi skapar en hel del chanser, men det blev ett enormt tryck sista kvarten. Vi försökte hålla upp anfallarna lite mer än vad vi gjorde mot Juventus. Chansar lite mer, men det blev också att det blev väldigt isolerat. Både jag och Isak var väl inte så bra på att hålla i fatten. Och när vi inte får den pausen så blir det jobbigt. Och sista minuterna i första var jobbigt. Sen kom vi in i paus och känner väl ändå att vi gjort en hyfsad halvlek. Och att vi står bra defensivt och att vi kan utnyttja 2-2 och 3-3 där uppe. Betydligt bättre än vad vi hade gjort. Och sen i andra halvlek så får vi sitt mål direkt. Och det blir det lätt att du tänker lite för offensivt, kanske för tidigt. Och det är lätt att det trillar in några bollar. Och det är 16-17 som aldrig där några gånger. Så det blir väldigt tungt.